mamma, det är jag. Kan inte ringa mig, jag blir lite orolig. Du verkar så ledsen sist. Vad tror du händer när man dör? Ljuset släcks. Vem är Steinar Hovland? Det är din nya kollega. Du? Martin Beck, en norrman. Det är en av Oslo-polisens absolut bästa mordutredare. Du är snut. Det undrar min fru också, men det står här så det bör stämma. Jag har hört att det har brunnit ner på campingen. Så där går det när man buntar ihop massa pundar och annat pack. Jag tror inte man kan bota ondska med snällhet. Ja, aldrig slagande sedes. Oj. Och... aldrig! Vet du vad som ändå är lite irriterande med det här jobbet, Roger? Det är att man hela tiden träffar på sådana som tror man är dum i huvudet. Bara för att man bjuder på bullar istället för att gapa och skrika. Nu påminner du mig väldigt starkt om en annan polis som jag har arbetat ganska mycket med.